vi en semifinal. Och med risk för att göra bort sig säga att det är damen 45. Anne Johansson. Älta. Tennisklubb i Stockholm. Så det var. Mot Cecilia Persson. Med Skåneklubb som jag glömt vilken. Anne leder med 5-0. I första set. Se, här har vi inte 40-15, va? Sätt bollar. Två stycken. Där är nog första setet över. Anne vinner 6-0. Och eftersom det är 6-0 som är jämnt kommer de att gå tillbaka till samma sida. Och då får vi se Cecilia serva ett game. Pågår alltså dammatcher här. Vi ska sedan förflytta oss. Det här ska vara en final. På bana 1. Edith Nordin. Som möter någon. Det kan vi återkomma till. Här på bana 3 har vi också en match. Jag vet att de borde heta Astrid Olbers och Pernilla någonting. När vi koncentrerar oss här. Okej, de gjorde väl ett fel där. Bytte sida, spelar roll. Det är inte så mycket motvind, inte mycket sol. Där tar Anne ledningen med 0-15. Cecilia servar. Lite lång den där, 0-40.
får han då första gamet och egentligen så byter man då sida. Han tar ledning med 1-0 i andra setet och tackar dem.